Här kommer ett program ifrån Radio Adventkyrkan. Det här programmet kommer att handla om skapelse eller evolution. I TV har det gått olika serier som har handlat om naturen och om evolutionsläran. När dessa män talar om hur jorden har uppkommit och hur livet har uppkommit, så talar man enbart om evolutionsläran eller evolutionsteorin, för en teori är det. Och så vitt jag förstår är den inte bevisad. Det finns inte någon som gör annat än accepterar den här teorin, som om det var stadfästat att så här är det. Vi ska tala idag lite om evolution kontra skapelse. Bertil Rudholm, som sitter här med mig i studion, ska svara på frågor, på mina frågor och de som du som lyssnar kanske också ställer dig. Och först vill jag fråga, vad innebär evolutionsläran? Vad betyder evolution? Ja, det betyder utveckling. Man tror på en utveckling från lägre liv till högre. Och det är ju särskilt Charles Darwin, när han gav ut sin bok Arternas ursprung 1859, som kom fram med de där idéerna att genom en lång, lång process från ett närmast encelligt djur, så har processen pågått genom år, miljoner, och slutligen är människan då en färdig produkt. Hur kommer det sig att inte alla dessa encelliga djur till exempel har gått igenom utvecklingen under dessa årmiljoner, utan att det finns fortfarande arter ut efter hela linjen? Det finns fortfarande de lägsta mekanismerna. Det är en svår fråga att beskriva och ge svar på, men det återstår för evolutionisterna att göra det. För mig personligen har jag en helt annan uppfattning om hur allt liv började på den här jorden. Darwin själv lär ha gått ifrån sin egen teori i slutet av sitt liv. Darwin säger i sin bok Life and Letter, volym 3, sidan 25.
Det finns omkring 2-3 miljoner arter på jorden. Ett tillräckligt fält för observation. Men vi måste säga idag att i trots av alla bevis de tränade observatörerna samlat finns det inte en förändring från en art till en annan rapporterad. Det citatet hör man inte läsas upp av vetenskapsmännen idag. Men det borde. Det borde läsas upp. När jag var ung, då tyckte jag att vetenskapsmän ofta sa så här: man tror sig veta. Man har den uppfattningen att det kan vara så här. Numera säger man, har man inga såna här tveksamma fraser, utan man säger så här är det, så här är det. Det är ingen tvekan om det längre. Jag tycker att det är brist på vetenskap att kalla en teori för någonting som är bevisat. Man säger inte längre att man antar att det är så här. Ja, något som man undrar över är också hur de bollar med fantastiska tidsuttalanden. 60 miljoner år, 400 miljoner år, så många miljarder år tillbaka i tiden. Och det säger man utan att tveka. Men var finns bevisen vetenskapligt? Jag tycker det skulle vara på sin plats att säga man tror att det är så här. Men människor som lyssnar på tv, radio och läser idag, de tror att det står utom allt tvivel att så här är det. Är det nu verkligen så att alla tror på evolutionsläran? Finns det inte personer som har en annan åsikt? Ja, skaran av vetenskapsmän som börjar luta åt att tro på den bibliska skapelseberättelsen och att det finns en konstruktör bakom, den skaran växer. Och vi har till exempel en av filosofidoktorerna på British Museum. Han säger så här, han är anställd där: i detta stora museum finns inte ett enda bevis på förvandling av en art till en annan. Den teorin är inte grundad på observation och har inget stöd av fakta. Kan det komma sig att sådana här uttalanden av andra vetenskapsmän inte läggs fram också i det här fallet? Ja, ett annat citat från en Lord Kelvin kanske ger några tankar i den riktningen. Han säger så här: jag är förvånad över den snabbhet med vilken lärare i våra universitet och predikanter i våra talarstolar deklarerar evolutionsläran så som sanning, medan utvecklingsläran själv ännu är en obevisad hypotes i vetenskapens laboratorium. Och det var ingen dum person som fällde det omdömet. Lord Kelvin, känd för mycket. Och professor Virchow, den tyska läkekonstens fader, han tog bestämt avstånd gentemot evolutionsläran och säger att den är helt omöjligt. Men idag finns det till och med kyrkans män som tror på evolution.
Det finns idag många präster som inte tror på Gud som skaparen. Naturligtvis om man går i skolor där lärarna är helt enkelt enkelriktade, så är det ju lätt för dem att de tar emot detta. Och Gud som de egentligen borde sätta i första rummet kommer aldrig till plats. Och redan som små barn, nu för tiden, så får barnen redan i barnprogrammen i TV det här poängterat för sig hela tiden, att jorden har kommit till och allt skapat genom evolution. Människan har också kommit till på det sättet. Och någon annan tanke, den lämnar man inte plats för. Det är intressant att lägga märke till att det finns män som blivit belönade med Nobelpriset som har en helt annan uppfattning. Vi har en Arthur H. Compton. Han var Nobelpristagare i fysik. Han blev tillfrågad om vad han ansåg om begynnelsen till universum. Så säger han så här: för mig börjar tron med insikten om att en överlägsen intelligens frambragt universum och skapat människan. Han säger vidare bland annat, citat: ett ordnat universum som utbreder sig inför oss bär vittne om sanningen i det mest majestätiska ord som någonsin uttalats. I begynnelsen, Gud. Och du lyssnar till Radio Adventkyrkan. Ja! Utmärkt bra! Fint! Tack ska du ha! Jaha, tyst i klassen. Idag så ska vi tala om evolutionsteorin. Förresten, hur många av er är det som tror på utvecklingsläran? Okej, då är vi alla överens om det. Nej, inte jag. Inte du? Vad menar du med det? Lämna klassrummet omedelbart. Och sen när du har bett alla om ursäkt för din dåliga bildning så kanske du kan få komma tillbaka igen. Nej förresten, jag tror jag förhastar mig lite. Istället så ska jag ta och göra moset av dina tokiga idéer här inför hela klassen. Sätt dig ner. Förresten, vad är det som får dig att tvivla på utvecklingsläran då? Därför att Bibeln lär att allting förökar sig efter... Nej, lägg av alltså, stopp, din fanatiker. Egentligen skulle jag ha kastat ut det för det här svaret. Hur vågar du överhuvudtaget nämna ordet Bibel i det här sammanhanget? Alltså, när du talar till mig i fortsättningen så ska det ske enbart i vetenskapliga termer. Har du fattat det? Ja, just det. Alla skolor lär ut den här evolutionsläran. Överallt tror man på den. DNA bevisar den. Vetenskapen bevisar den. Kol-14-metoden bevisar den. Och det är fakta. Fakta, hör du det? Huxley, Gaylord, Simpson, Darwin, allihopa. Tidningarna, Life, Time, Look. Alla är övertygade. Alla utom du. Men finns det inte tre olika åsikter om hur utvecklingen har gått till? Jo, det finns det. Det finns slumpartad utveckling, progressiv utveckling och gudsstyrd utveckling. Om alla dessa tre tror på en utveckling,
Varför bevisar då var och en av dem att de andra två uppfattningarna är omöjliga? Hör du, jag gillar inte din attityd här riktigt. Vi diskuterar de här viktiga fynden efter förhistoriska människor och fram till våran tid. Här har vi första och det mest berömda fyndet av förhistoriska människor, neandertalskallen. Moderna dateringsmetoder som visar att människan är betydligt äldre än vad Darwin ens kunde ana. Och den här individen, som troligen hade en liten hjärna och kraftig käke, har hittats vid de rikliga fyndplatserna i östra och södra Afrika. Men ursäkta mig, magistern. Men när man diskuterar det här ämnet använder man de flesta experter uttryck som kanske, cirka, troligen, av okänd anledning, eventuellt och så vidare. Det låter som de gissar. Nej då, sätt dig ner. Genom att rekonstruera fragmentära fossila fynd så kan vetenskapen visa på stegen i den långa vandringen från apliknande förfäder och till människa. Med underbara små namn som Philopithecus proconsul, Dryopithecus och Paranthropus till Homo erectus och så vidare, ända fram till den moderna människan Homo sapiens. Magistern, jag har här en karta som visar några häpnadsväckande fynd som sällan offentliggörs. Kan jag få visa den? Jaha, det här kanske kan bli intressant. Det kan vi väl titta på. Vetenskapen har ju alltid svaret. Heidelbergmänniskan. Man har bara hittat ett käkben efter honom. Många ansåg att han var helt mänsklig, bland annat den berömda antropologen Alice Hurlicka. Nebraska-människan byggdes upp av vetenskapsmän på grundval av en tand som senare visade sig komma från ett utdött myskssvin. Piltdown-människan. I 40 år lurades den vetenskapliga världen att tro att det här var en apmänniska. 1953 avslöjades fyndet som ett rent bedrägeri. Pekingmänniskan. 500 000 år gammal sa man, men allt bevismaterial har försvunnit. En av de få som fick undersöka fyndet, en bull, kom fram till att det inte var någon apmänniska. Neandertalmänniskan. Vid den internationella zoologkongressen 1958 konstaterades att man vid den första rekonstruktionen inte märkte att det var fråga om en äldre man som led av ledgångsreumatism. Nya Guinea-människan härrör sig från 1970. Den här arten har blivit funnen i områdena som ligger strax norr om Australien. Cro-Magnon-människan. Han är jämställd i fysik och hjärnvolym med den moderna människan, hade en högt utvecklad kultur och är berömd för sin fina målningskonst. Så vad skiljer? Den moderna människan. Den här varelsen tror att vi härstammar från apliknande förfäder. Kastade jag inte ut henne när jag hade chansen. Men vad säger du om de senaste rönen då? På dateringsområdet till exempel. Kol-14 och kalium-argon-metoden. De kan du väl i alla fall inte bestrida. Eller kan hon det? Nyligen använde forskare kalium-argon-metoden i de avlagarna där lika hittades en nötkräppare människa som påstås vara 1,7 miljoner år gammal. Men när han nu testade andra ämnen i samma avlagring med kol-14 visade det på en ålder av 10 000 år bara. Vilken metod har rätt då? Professor Whitelaw tror att den är yngre än 7 000 år. Och magistern, det här har faktiskt hänt.
En levande mollusk testades med kol-14 och visade sig ha varit död i 3000 år. Va? Det är klokt, va? Han levde. Kan jag verkligen vara riktigt? Dr. Melvin Cook har sagt att om oljan i jorden verkligen vore så gammal som geologerna påstår, 80 miljoner år, skulle dess tryck ha upphört för länge sedan. Det nuvarande oljetrycket tyder faktiskt på en ålder av mindre än 10 000 år. Du, alltså någon måste ha fel här då. Det måste vi ha. Kanske jorden inte är så gammal som vi trott ändå. David Attenborough har sagt något som du har citerat här i dina papper om att jorden skulle vara den enda platsen för livet. Ja, när man läser vad som skrivs i tidningen så får man den uppfattningen. Han skriver så här i sin bok, David Attenborough. Citat: vi är ensamma i rymden. Och den fortsatta existensen av liv vilar nu i våra händer. Vilken förskräcklig tanke att det liv som finns vilar i människans obarmhärtiga händer. För att vila i våra händer, det är ingenting man kan önska någon. Ja, egentligen, det där är ju ett citat som får oss att tänka på en gudlös framtid. Och det är detsamma som ingen framtid alls. Och det är väl också, evolutionen har inte Gud med i bilden och har följaktligen ingen framtid. Den erbjuder ingen framtid. Men Bibeln gör det. Det finns så många saker som man tycker är märkliga när man sätts in i det här. Till exempel fossiler, alltså djur som ligger inbäddade i berget och är förstenade. Om de skulle ha kommit till under många årtusendens lopp, årmiljoners lopp, så fattar jag inte hur det skulle ha gått till. Om man tar ett djur, en fisk till exempel, och den ligger någonstans, var som helst, så ruttnar den ju bara på någon dag. Hur är det möjligt att den kunde ha bäddats in här i berget under årmiljonernas lopp? Ja, det tror jag inte de kan svara på. Men det talar om att någonting har skett fort. Hastigt. Någonting hastigt har hänt och de blivit inbäddade i slam och gyttja. Och så konserverats. Och så genom uttorkning och starkt tryck så har det där bevarats. Det är ju stora djur som man har hittat förstenade. Ja. Och man har hittat träd, förstenade träd som står rätt upp, vilket visar att själva processen har gått fort. Talar Bibeln om något liknande? Ja, den har syndafloden, en jättekatastrof, och den finns ju egendomligt nog bevarad bland alla naturfolk, och det är en företeelse som både vetenskapsmän och forskare står
undrade inför, för någonting så gemensamt kan inte gärna komma till en slump. Du menar att i de här olika folken så talar man om en sån här katastrof. En det finns bevarat berättelser om det. Hur gick den här syndafloden till enligt Bibeln? Ja, det står att det regnade. Talas om himmelens fönster. Och vattenkällorna i jorden öppnade sig. Och vattnet steg över alla bergstoppar. Så jorden var så att säga helt fylld av vatten. Och man har ju också funnit sjöstjärnor 7000 meter upp i Himalaya. Och andra djur som lever i havet har man funnit på sådana höjder. Vi har ju en mängd forskare som är både geologer och biologer och paleontologer, och de är helt för Bibelns berättelse om att Gud har skapat allt från begynnelsen och att han genom sin makt och sina lagar styr universum på ett suveränt sätt. Och vi tror med fullt stöd både från verklighet och en sund och sann vetenskap är inte på kollisionskurs med Bibelns skapelseberättelse. Vad tror du själv, Bertil? Jag tror att i begynnelsen så har vi Gud som skapare och att han har skapat efter sina arter. Och Bibeln talar om att han är den första, alfa och omega, begynnelsen och änden. Gud är allt i alla. Och så här säger profeten för flera hundra år sedan. Det är Herren själv som talar. Vid vem viljen ni då likna mig så att jag skulle vara så som han, säger den helige. Lyften upp era ögon mot höjden och sen, vem har skapat allt detta? Det har han som för härskaran där uppe fram i räknade hopar. Han nämner dem alla vid namn. Så stor är hans makt, så väldig hans kraft, att inte en enda utebliver. Under senare år har diskussionen om skapelse eller evolution tagit ny fart. Allt fler forskare är idag beredda att säga att livet inte kan ha utvecklats av sig självt. En av dem är professor i biologi Harold W. Clark. Han visar i en bok som heter Hans Händers verk hur fynden som har använts för att bevisa utvecklingsläran lika väl kan förklaras utifrån tanken att Gud har skapat världen. Boken heter Hans Händers verk. Den finns på Radio Adventkyrkan.
Telefonnumret hit till Radio Adventkyrkan är som vanligt 21 20 24. 21 20 24. Tack och hej.